kommer ha fett kul. Vi kommer lära känna varandra. Jag hoppas alla kommer få lite nya vänner och bekantskaper. Jag heter Camilla. Jag heter Cherie. Tack. På fritiden dansar jag i en grupp som heter R10. Eftersom jag aldrig har dansat något innan K-pop så vill jag också visa att man behöver inte vara en kunnig dansare innan för att kunna prova på K-pop-danser. Jag började dansa år 2005. Showgäst på kulturskolan. Just nu dansar jag K-pop, J-pop och östasiatisk pop i allmänhet. Men även klassisk ballett en gång i veckan. Jag själv som gillar K-pop och K-pop-fan har alltid tänkt på varför det aldrig finns någon klass här i Sverige. I Stockholm då. Men jag tycker det är jättekul att det äntligen händer, för jag har funderat på det i flera år. Jag undrat varför det inte finns några K-pop-dansklasser i Stockholm, utan man måste vara med i gruppen, man måste vara med i en förening, och det hade varit riktigt seriöst eller öppet för alla. Så det är ju verkligen superkul. Det finns i New York, i London, i Seoul, i Tokyo och massa mindre städer också, men inte i Stockholm, så det är jättekul. K-pop-dans har väldigt mycket visuella fördelar, och det jag gillar, alltså det är dansstilen, men också hur de kombinerar det med fashion och de provar nya stilar liksom. Att det inte alltid är samma koncept. Jag gillar koreografierna, jag älskar koreografi jättemycket. Jag gillar också formationerna, att det är mycket positionsbyten, det är mycket gruppanda, mycket samarbete, att man gör det tillsammans, men det är inte någonting som man ofta ser ensam. Jag har börjat från noll, lära mig dans på YouTube, och därifrån har jag tävlat i olika danstävlingar, som i All K-pop VIP-tävling och nu i K-pop World Festival med min dansgrupp R10. Och genom det har jag fått unika erbjudanden som att vara dansare för K-dance by K-ness. Och när jag var i Korea nu i sommar så har jag också fått uppleva den känslan att vara street dancer, eller busking som de kallar det i Korea, på gatorna i Hongdae. Det var en unik känsla, och dans har alltid gett mig större och starkare självförtroende. Efter att jag har lärt mig det från videorna av de originala dansarna, idolerna. Och jag vill som medföra det för andra, för folk här som gillar K-pop verkar vara väldigt blyga människor och inte vågar uttrycka sig själva väldigt mycket. Så som typ K-pop-konserter, folk vill inte gå dit själv för att de inte har kompisar. Så genom det här så kanske kommer de lite närmare till att ta vara på sig själva och ta ett steg längre i och det, på det sättet. Ja. Ja, som lärare kommer jag att framförallt ge mitt bästa för att vara en bra lärare och att kunna dela med mig mina erfarenheter inom dans, K-pop dans då, och mina erfarenheter som jag fått genom K-pop dansen då. Alla uttrycken som man använder inom dans. Det är ju ett jättestarkt intresse för mig. Och det är ju verkligen, det är någonting som jag verkligen gillar. Och då är det jättekul att dela med sig till andra. Dessutom är det någonting som jag tycker kommer naturligt. Jag tycker jag är ganska bra på det. Jag jobbar som pedagog. Jag har jobbat väldigt mycket som danslärare i flera olika sammanhang. Så det är någonting som jag tycker är bra på, jag tycker det är kul. Och jag älskar att lära ut någonting till en grupp. Jag tror det kommer vara en jättebra chans att lära känna nya personer, träffa nya människor, träffa nya vänner, bekantskaper. Och samtidigt utvecklas inom dans. Det är det som är så kul med dans, att både träffa vänner och lära sig dansa samtidigt. Jag hoppas vi ses nu i september. Skoja.